Hörru Jakob Spångberg, det satt hårt inne mot Timrå, men det blev ännu en hemmaseger 2-1. Ja, det blev det. Det var inte en jättebra match från vår sida, men det är 3 poäng som räknas. Det får vi idag, så att får nöjda med det. 2 väldigt sega första perioder. Varför var det så långsamt? Ja, det är svårt för mig att säga. Men det kan ju, vi har varit lediga några dagar nu, så det kan ju säkert ha med det att göra, även om inte det är någon ursäkt. Men ja, det är mycket möjligt att det har med det att göra. Typ Robin Kovars gick förbi, om någon undrar. Ja, inga kommentar. Nej, men jag tror det kan säkert ha med uppehållet att göra, men det var väl säkert från båda håll i så fall. Eller Timrå kanske var lite mer, de var lite mer på hugget. Ja. Ja, jag har inget bra svar på det faktiskt. Men, ja. Vi stod ju still och spelade skridskor emellanåt. Ja, det ska vi inte göra. Så att, nej, vi är missnöjda med insatsen, men vi är nöjda med poängen, så kan jag säga. Mm. Du gjorde 1 av 2 målen där. Och det kom i första perioden, slutet, det var bara några sekunder kvar. Mm. Kan du inte berätta lite om målet då? Det var Fredén som tog in pucken i anfallszonen. Och hakar jag på. Jag vet att det kan hända bra saker när han har pucken. Så jag ropar på honom, fick en bra passning sen. Jag vet inte, jag fick ta några meter in i zon och skicka på honom bandyskott där. Så, som gick in. Bandyskott, vad är det för något? Nej, jag vet inte. Jag fick höra det där inne. Så jag... Är det när man kör som ett golfslag sådär? Och... Ja, jag tror mer det var innebandyskott då. Men jag... Ja, stålpin gick det i alla fall, tror jag. Ja, man vet var man ska sätta dem. Och då, märkligt nog, tog matchen slut fast det var en halv minut kvar. Ja. Var hål på isen där? Märkte du det? Nej, jag märkte det inte, men jag såg att de stod... Mitt på isen var också. Ja, nej, det var kanske bra att göra det. Så att det är dumt att dra på sig en onödig skada. Mm. Sen hade du ju en heroisk skottteckning, eller möjligen omkulltackling också. Ja, vad ska jag kalla det? Jag tog alltid samma där. Det var... Nej, man fick backchecka lite där, men det... Det som hände var att Messi skulle göra en snygg bakom ryggen pass. Tyvärr till ingen alls. Ja. Och då kunde Timrå kontra. Och där kom du som skjuter runt kanon. Ja, jag kom direkt från båset, så jag hade väl pigga ben och lyckades komma ikapp det. Det var skönt. Det var ett ganska bra läge, så det var skönt att kunna styra av det. Och dök med huvudet före, va? Ja, jag vet inte hur jag gjorde. Jag tror tyvärr att du klippte hans knä också, för han fick linka av sen. Ja, det var ju inte med flit. Hoppas nej, att det nej, bra. Det såg inte så ut. Men han flög in i sargen, men jag tror det såg mer ut av foten eller knät sen som han... Ja, nej, då får jag hoppas att han inte blev allt för skadad. Nu såg jag också att du har numera 4 mål på ditt konto. Du hade ju 3 förut, eftersom Stefan Johansson fick ett som var ditt. Ja. Hur gick det där till? Hur fick du tillbaka det? Nej, Stefan är lite lurig där. Han försökte sno det. Nej, jag skojar. Nej. Han såg ju till och med tvärtom och sa att det var inte jag. Nej, jag vet faktiskt inte varför de vägrade ge mig det från början. För vi sa faktiskt till domarna. Och... Redan under matchen där? Ja, exakt. Men ja... Det blev en lång process det där. Men rätt blev rätt i alla fall. Mm. För det här är också en av dina bästa säsonger. Även om man inte bara tittar på målen. Men målmässigt är det, men också spelmässigt, eller hur? Ja, jo, precis. Man blir väl äldre och kommer väl in i kläderna med. Det är väl egentligen min första riktiga säsong i AIK. Eftersom förra året var som det var. Men... Mm. Om vi pratade om det förut, att du har känt att du får mer förtroende. Men är det bara det? Nej, det är bara, det är svårt att säga. Går det bra så får man mer förtroende också. Men jag har krigat på nu. Och ja, jag har fått mer rutin. Och kanske gör färre misstag. Jag har en högre lägstanivå. Då får man väl spela mer. Och då går det bra automatiskt. Så att, jag tror det hänger ihop. Du känner lite mer ordinarie nu då? Du måste ju känna dig som ordinarie. Ja, det gör jag nog nu. Innan vi släpper in måste vi ta upp den här videon. Som jag inte hunnit prata om. Men så de kör nu inför matcherna tydligen. Asså? På jumbotronen. Jaha, ja, det visste jag inte. Vi kör inte omklädningsrummet. Nej, det har vi inte. Det hade kanske blivit lite fel fokus. Men... Hur gick det till det här med Backcheck Boys? Du kan sjunga, det vet jag. Men hur fick du med de andra? Ja, det var Persson som kom till mig en dag och sa att han hade något roligt på gång. Som vi skulle ha en... Ja, vi skulle egentligen uppträda med den här på julfesten. Ja, lagets interna julfest. Ja, exakt. Mm. Exakt. Så vi, ja... Åkte och spelade in den hos en av Perssons kompisar då, som är AIK. Det blev ganska bra. Det var Gurra fick ta bryggan och jag fick ta resten. Messi hade ett skratt där och Bratt fick sjunga lite i bakgrunden. Ja, undrar om Bratt sjunger överhuvudtaget, ja. Eller mimar han bara? Han kanske har skruvat ner volymen lite på hans. Men nej, det blev så bra tyckte vi med videon och så. Så att, ja, eller vi, det var Seve som var väldigt på där så att,
tryckte ut den. Vissa var nöjda, vissa var mindre nöjda med att den blev offentlig. Men... Jag kan tänka mig att Messi var jätteglad, Bratt lite mitt emellan och Gurra ser inte så glad ja, ut. Ja, ungefär så. Men med video. Ungefär så. Trots Gurra... att han sjunger av hela sitt hjärta på videon. Ja, det var lite... Han är kanske... De uppe i norr kanske inte förstår ironin i det hela lika bra som vi gör här i Stockholm. Mm. Jag noterar vissa referenser till Håkan Södergren och den glider in. Bland annat att ni precis som de på den tiden står och sjunger och använder klubbornas mikrofoner. På isen. Ja, det är vårt vapen. Var det en fin referens eller var det... Nej, jag vet, ja, det var det väl. Men jag vet inte om vi tänkte på det så. Utan det var, klubban är vårt vapen och micken är en artistvapen. Så vi försökte väl få in hockeyn i det hela. Då. Ja, det blev ganska kul i alla fall, tycker jag. Jag tycker det är skitkul. Och för de som inte har vetat om det förut, så nu kanske de vet att du faktiskt kan sjunga. För du sjunger på riktigt, eller hur? Det är inte någon annan som sjunger. Nej, det är jag som sjunger. Jag brukar ha det som hobby vid sidan av, kan man säga. Skriver lite musik och... Ja, får väl hoppas att det kommer ut någon gång också. Jag sitter och trycker på en del, men... Ja, det ska bli helt perfekt innan det släpps. Så att vi får se om det kommer ut någon gång. Och det är lite annan stil än det här, eller hur? Ja, det är ingen pojkmansmusik. Var det du som skrev texten till den här? Nej, det var faktiskt Heino. Heino? Ja, gamla Målsson. Där. Numera Nashville-stjärna. Country-stjärna. Ja, så kan det gå. Det verkar funka i alla fall. Ja. Det är bara två lag som har besegrat än så länge. Tingsryd och Vita Hästen. Här på hemmaplan då, tänkte jag. Ja, på hemmaplan, ja. Allra sista, vad betyder det? Jag vet inte, jag frågade förut, men hur känns det nu då? När ni bara bygger på. Även efter en sån här, ursäkta uttrycket, med en skitmatch. Ja, det är såklart att det är skönt. Men vi bygger upp en trygghetskänsla här på Hovet, tror jag. Hej, man. Fish. Det sätter sig, tror jag. Det är en skön känsla att komma hit och spela match. För man vet att ja, man får med sig en bra känsla redan innan matchen. Och, ja, det har ju gått bra hittills, så det är bara unga på. Mm. Och 6000 typ på läktarna idag? Mm, ja, det är jättekul att folket kommer. Det är jävligt mycket roligare att spela då. Så att, ja, jag hoppas att de kommer fortsättningsvis också.